Idag ett hack för att ta hand om sina sommarsticklingar. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Så här på sensommaren kan man ta sommarsticklingar, det vill säga årsskotten på olika vedartade, örtartade växter. Som till exempel blåbär eller svarta vinbär, röda vinbär eller krusbär. Och sen ska man ju ta hand om dem, och det är där det knixiga kommer, för jag brukar glömma bort dem. Och jag har utarbetat en modell för att kunna glömma dem. Och det gör man så här, man tar sina sticklingar, 1-2 decimeter, av med de flesta bladen. Sen tar man en kruka, och tar man fram sin gamla mopp, så klipper man av en moppbit så här, och stoppar ner i en kruka. Så den hänger här. Sen fyller man den med jord, gärna blandat med lite sand, så det blir bra dränering. Och sen ett litet hål med fingret ner med sin stickling. Och sen så vill man att det här ska doppa ner i vatten. Gärna en stor vattenbytta som man inte behöver vattna så ofta. Så jag har gjort en ganska stor här, lite överdrivet, men det är för den pedagogiska poängen. Så krukan ner med moppbiten så den doppar i vattnet. Då suger den upp vatten där och håller det här fuktigt hela tiden. Här står de andra krukorna nerdoppade de också. Och sen om man ska ha den ute så vill man skydda den lite mot solen så den inte torkar ut för fort. Då har jag gjort en liten ställning där och så på med en liten sån här duk. Det här beror som sagt på var man ställer den. Och sen kan jag bara ställa den i en hörna och glömma bort den. Och sen om några veckor så har det blivit rötter där. Så är små plantor. Lycka till!